Hallå där allihopa. Det är lite blåsigt idag. Nu är det så här att idag blir lite körning i skogen. Brorsan har varit ute med skördan i ett par timmar nu. Sen har jag en annan sak. Det är ju fantastiskt roligt att det har kommit så många nya prenumeranter. Jo, det är ju så att jag gillar ju maskiner och fordon och bilar och allt möjligt då. Så jag kommer göra så att vid varje jämnt tusental så kommer jag att göra ett litet specialavsnitt om fordonen på gården då. Det är inte bara maskiner utan även då bilar. Och jag kommer ju börja här nu med Tesla Model 3. Jag har ju beställt en ny och den kommer ganska snart. Och jag vet ju att det är många som inte gillar elbilar, men jag gillar elbilar och jag gillar även andra bilar. Så därför tänkte jag att jag kan ju försöka få någon mer intresserad av elbilar. Eller få, så ni får lära er lite mer om det. Helt enkelt då. Så det kommer bli den första här nu. Och det kanske blir innan det blir jämnt tusental. Eller det kommer det bli då. För jag ska få den ganska snart här. Men. Så jag har gjort en lista. Och då kommer det då bli fordonsspecial. Vid 3000 prenumeranter. Så blir det ett Audi Coupé GT special. Vid 4000 prenumeranter. Valmet 805. Vid 5000 prenumeranter, Audi V8. Det är en quattro. Vid 6000 prenumeranter, då blir det Valmet 911. Vid 7000, då blir det klassiskt engelsk MGB 73 cab då. Vid 8000 prenumeranter, Ford 5000, en gamla 73an. Det var speciellt om den. Vid 9000 prenumeranter, Bolens 1250 alternativt Newson 3703. Jag vet inte riktigt. Men jag har ju en liten minitraktor förutom Holden då, men den har ni ju sett innan. Och sen 10 000. Då är ju min kronjuvel, eller det som jag, mitt största intresse på bilsidan har handlat om 80-tals Audi. Och nu är det så att jag har det är en ganska rolig bil faktiskt. Och det handlar ju om Ur-Quattro. Så sen får vi se om det blir fler maskiner eller om jag kommer på något annat. Eller om det blir specialavsnitt av andra fordon också. Men passa nu på. Jag vet att det är många som kollar på mina filmer utan att prenumerera. Och det är säkert många som bara är inne och kollar på solceller och liknande. Men det här blir ju mer för maskinfolket och de som gillar bilar. Så passa nu på att klicka på prenumerera-knappen, vad det nu blir, här nere. Så får vi se hur lång tid det tar att gå igenom den här listan. Ja, så kom ihåg nu. Specialavsnitt vid jämna tusentals prenumeranter. Så får vi se hur lång tid det tar. Jag hoppas ju inte det går för fort, samtidigt som det är kul att det ökar med antalet prenumeranter. Men det är bra om jag slipper bli för stressad med det här. Så får ni hänga med ut i skogen en sväng idag. Ha det fint nu. Jaha, då var jag ute i skogen här. Det blåser ganska friskt idag. Det här området det är ett sånt här område som vi har egentligen försummat detta. Det har varit ett sånt här område som man tänkte här, det växer ingenting och det är i princip försumpat eller så, svårt att komma in till. Men så vi hade väl tänkt att bara svepa ner allting och sen börja om från början här. Men när vi började pilla i det så visade det sig att det är faktiskt en hel del gran här i som går att spara. Så vi får väl se hur det här håller sig. Det ska röjas undan lite här i mitten och så, men det blir ju väldigt mycket bättre än vad det har varit innan. Så kul att se. Så brorsan håller på där borta för fullt nu. Inne i hyet där. Ska smyga oss fram där.
Jag vet inte om det finns något jag kan köra ut. Man får ju hålla sig på avstånd då. Ni som kör mycket i skogen, vi är ju inte vana vid det här med fyrhjulsdriften. Hur gör ni? Kör ni med fyrhjulsdriften igång hela tiden i skogen? Eller tar ni bara aktivera fyrhjulsdriften när ni håller på och det börjar slira lite? Eller kör ni med det hela tiden? Det var lite kul om ni kan skriva det här nere då. Jag försöker ju undvika att köra på fyrhjulsdrift så mycket som möjligt. Men det kanske är dumt. Så svara gärna här nere. Visst är den fin i skogen? Gå igenom på sina ställen. Det är lite sand jord här, eller lera, eller vad man är. Gränsen mellan sand och lera. Jag överdriver inte när jag säger att det var som en vägg här innan. Det har ju faktiskt vuxit fram en riktigt trevlig liten blandskog här. Det blir mycket björk här inne. Vi ser om det blir någonting av det här. Det lär ju växa fort i alla fall, alla träd som blir kvar. För det här, det var... Ja, ni ser hur det ser ut här. Typ så här såg allting ut innan. Det blir ett grymt lyft. Det friskar i ganska gott nu kan jag säga. Det är riktigt blåsigt. Man ska ju egentligen akta sig för att vara ute så här när det blåser så här och det är nygallrat med. Ja, som ni ser här så har det ju öppnat upp så här ganska fint. Och jag har fått på ett lass med, ja, det är blandat, mest ved. Inte så mycket björk, hälften björk och sen om det nu är al eller asp eller något liknande. Ett snabbväxande. Så det är lite massa ved och någon liten kubbit också. Men det ska jag köra och lasta av. Sen, jag tror det får bli morgondagens körningar. Hörde, missade vi det? Står man och tjatar eller drömmer, vet du? Ja. Missar man när man fäller. Ja, som sagt var, den här skogen hade vi ju nästan räknat bort. Så vi får väl se lite här. Vi får ge det några år och se hur det tar sig. Det är alltid gött, för här går vi in och tar lite mer löv framöver också. Men... de säger ju det här med barkborre att de gillar ju inte björk, så jag gillar ju, jag tycker björk lättar upp det. Sen om det står mitt i kanske inte är så kul, men ja, jag är ganska rädd om, jag sopar inte ner all björk som finns, utan vi sparar gärna lite hit och dit. Ja, som ni ser så lyser inte alla lampor uppe på hytten. Det är normalt sett så jag har ju satt dit 5 stycken, men de rackarna tar ju in, eller har ju tagit in vatten. Och jag hörde av mig till säljaren, det var via eBay innan garantin hade gått ut, men ändå de erbjöd var att köpa några nya till lite rabattpris. Men ta pila i sanden och se om det går att göra något åt det. Åh, fy vilket väder. Så här ser det ut. Thank you.
Hallå Niklas, nu har du ju kört ett par timmar här idag ju. Hur har det gått? Är det jobbigt? Fruktansvärt. Det är det va? Totalt svett. Värmen är ju på här. Ja, det blir svettigt. Ja, men det är gott med en liten mackepaus ibland här va? Mackepaus? Ja. Som lingongrova. Lingongrova. Med skogs... Där är det skogshugga middag där, eller vad ska man säga. Du har kört mest björk och sånt idag, men det var en riktig djungel här när du började. Amazonas. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Avlastat hemma en blandhöga. Ja, det var lite film från idag i alla fall. Sen att vi har varit ute i skogen och donat lite. Tack för att ni har kollat, så och glöm inte klicka på prenumerera nu så jag får beta av min lista med fordon här. Så ses vi i nästa film. Ha det fint nu. Kämpa på.